någon ringer en ambulans. Ni är på väg att förlora med Sökbollsilen! Jag fattar inte att vi förlorar. För tredje gången, mannen. Det är bara 10 sekunder kvar av turneringen och jag står här med en hand. Och nu grabbar, de ligger på 42 poäng mot 44. Jag är blockad, jag är blockad! Jag är fri, jag är fri! Okej! Sonjan. Min vän Onion är bra på basketboll. Han gör mål som ett trots, han har ju full kontroll. Får han en boll gör han en vanen tål. För då blir det mål. Brottare, ge spöket vad han tål. Prova om den här passar. Toppa bruden, fram i höften. Snabb som en skugga! Var kommer de där blomladen ifrån? Yeah! Bulle och Tussen, ge honom lite kärlek. Fram med kramarna! Dags att sätta stopp här. Avohunden stil. Du, spöket, nu avoslutar jag dig. Och vinnaren av Gällistans rådningsturnering är Avohunden!